Akkurat där nedanför så fick jag faktiskt min första lax när jag var 10 år. Mun namn on Lemiona Snysta, mun namn Kvektlöö Oktea i Boris, jag lär en karasjåsere. Jag liker att fiske, köra båt, vara med vänner, träna och generellt vara ute i naturen. Akkurat nu är vi ett litet område som heter Äsebäkti, cirka 14 kilometer från Karasjok centrum. Här har jag hytte och plejer att bruka väldigt mycket tid om sommaren här och fiske och ja, vara på tur. När jag kommer ut så får jag liksom alltid ro i själen som den plejer att se. Jag liker liksom omgivelserna runt om och vara med naturen då, liksom sitta och båla och fiska också när man får en lax på kroken så får man ju adrenalinkick och